Hejsan och välkommen på lite februarinyheter från Hänglar och Wings. Efterlängtat hos många tror jag. Så vi kör igång på en gång. Vi har ett gäng stora här till att börja med. Och vi börjar med Snorkigt 7. Och samma härliga snorkiga anda som alla våra andra snorkiga. Morgondagen inställd på grund av bristande intresse. Ja, och den har ett gäng med sig här. Och sen kunde vi inte riktigt få nog så att vi kör en snorkigt 8 också. Det mamma inte hittar, det är borta. Eller kanske när man är i perfekt obalans. Så snorkigt 8. Många härliga snorkiga texter. Och så uppdaterar vi med ett fyllt alfabet. Det här är samma alfabet som det som heter konturalfabet. Här är bokstäverna ifyllda så man kan stämpla med olika härliga färger på en gång. Och så en text som står Rainbow. Och några specialbokstäver till våra grannländer. Och självklart Å, Ä, Ö. Så fyllt alfabet. Och så har vi en i Mixed Media-serien. Och det här är Stänk. Och de känner ni säkert igen från våran stencil som vi släppte förra gången. Kaffe eller te-stänk. Lite från en mugg eller en kopp. Och så olika stänk i varianter. Så att de är lika som stencilen fast lite mindre då helt enkelt. Och här då, som säkert många har längtat efter lite grann. Lite nya hänglar. Och det här sättet heter leksaker. Så det är en tjej som har en flodhäst under armen. Och en kille som drar en vagn då med en flodhäst och en giraff. So many toys, so little time. Och I want to send you a hug. Så leksaker heter den. Och så här kommer vi in på prins och prinsessa. Ett härligt tema. Prinsessan såklart och prinsen. Chin up or the crown slips. Mm? You are my princess eller to my prince. Kan man välja lite grann. Prins och prinsessa. Och efter det så har vi lite kossor. Och sättet heter helt enkelt kossor. Deja mu, eller I love mu. Så två stycken härliga kossor med lite så här sydkant runt lapparna. Det syns. Där syns det. Så kan man göra paper piecing om man vill. Eller bara färglägga. Eller maska in ett hjärta på magen på kossorna. Funkar också bra. Och det är inte samma kossor som har funnits tidigare utan helt nya kossor som Marie har ritat. Självklart hängla inspirerade så de kanske påminner lite grann om de gamla kossorna. Men det är ju som det ska vara. Är det hänglar så är det. Kossor, ja, och en liten snygg mjölkkruka där. Sen kommer vi in på lite små sätt här och då har vi texter. Stora texter vår. Jag vill göra med dig vad våren gör med körsbärsträden. Eller nu är det vår i luften. Och våren påminner om hur vacker en förändring kan vara. Så stora texter vår. Följs av stora texter sommar. Så nu har vi hela året runt. Hösten och vintern finns redan. Och här kommer våren och så sommaren. Det är sommaren som får mig att le. Nu är jag redo för sommar. Sommaren är så mycket mer än att bara doppa tårna. Mm. Stora texter sommar. Och följs av stora texter grattis. Grattis och grattis. Önskar dig en underbar födelsedag. Och den här stora grattis där har funnits hos Inke Wings motivstämplar tidigare. Och vi ska se om vi kan få fokus på den här. Så ser man att det är lite infälld text i den där. Och där står det hipp hurra.
Så infälld text i den stora, grattis där. Stora texter, grattis. Och sist men inte minst tänkte vi att vi skulle ge lite tid. Så det här sättet heter tid. Kom inte för sent till det du vill komma i tid till. Eller kanske räkna din ålder i vänner och minnen. Det är alltid nu. Ja, och så lite olika tidsinspirerade texter. Så det var fyra stycken A7 med texter. Och sen har vi tre stycken set med nya hänglar. Stora A6. Så ni ser hur stora de är jämfört med händerna. Och det är samma storlek på figurerna som det brukar vara. Kossorna lite mindre såklart. Och sen har vi ett set med mixed media, stänken. Vi har ett alfabet, fyllt alfabet. Och sen har vi då två stycken snorkiga den här gången. Härligt massa texter. Men har vi inte glömt någonting nu? Jo, det har vi såklart. Det kommer ju faktiskt ett nytt kit med ren lycka. Pure happiness. Och den här gången består ren lycka av fyra stycken små A7-set med stämplar. Temat är blomogram. Och det, man får lite rabatt om man beställer det nu såklart. Det finns att beställa i en vecka eller så långt lagret räcker. De har sålt slut någon dag innan de senaste gångerna. Vi får se hur det gör den här gången. Vi har några extra åt er. Så att så många som möjligt ska hinna med såklart. Så en liten chansning ger en liten rabatt. Och sen kommer de ungefär 2 veckor efter det inte går att beställa ett kit längre. Då kommer de löst i webbshoppen och så kan man köpa dem styckevis. Så 4 stycken A7-stämplar ingår det i ren lycka den här gången. Så in och håll utkik på i webbshoppen. Framåt sen eftermiddag kväll kommer de här att komma ut. Och då går det att köpa både kittet och nya stämplar såklart. Och alla andra våra stämplar som vi redan har i webbshoppen. Så ha en jättebra dag nu. Håll avstånd så hörs vi. Hej då!